Vi har tagit oss till Berlin. Året är 1930 och vi är på min klubb, Kit Kat Club. Här inne kan man uppleva härliga saker och det är bara för det jag som bestämmer och säger att welcome and bienvenue, welcome till kabaré, vår kabaré, min kabaré. Underbart. Vinet är underbart. Mina flickor är underbara. Och orkestern är underbar.